Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi dyka in i några riktiga kultklassiker. Och det var någon av er som skrev till mig på Instagram och bara: hej, kan du testa gamla supervirala populära produkter och berätta för oss om de fortfarande är bra eller inte. Och det är precis vad vi ska göra idag. Jag har bland annat Chanel bronsen, vi har NARS bestsäljande foundation genom tiderna, vi har de här fantastiska sticken från Pixie, spoiler alert, och massor mer. Vi har lite liksom, alltså vi snackar MAC, Smashbox, såna här grejer som liksom har varit kultfavoriter forever. Och ja, jag tänker helt enkelt att vi hoppar in den här. Jag tar en liten klunk saft och sen hoppar vi in i den här videon. Okej, det här är kultfavoriter då, som har funnits sedan tidernas begynnelse. Jag tänkte att vi skulle börja med att preppa vårt ansikte lite, för det här är ju en klassiker. Det här är Clinique's Moisture Surge. Det här är en gel, jag är lite klibbig om händerna kände jag. Det här är en gel moisturizer, alltså en dagkräm som är väldigt, vet så här, ser ni konsistensen, som är väldigt väldigt gelig. Och det här är en riktig god klassiker. Jag använder det här lilla plastlocket här och hivar det i papperskorgen. Det här är som sagt en sån här typ av hudvårdsprodukt som, om man har hållit på med skönhet eller smink eller whatever i, jag vet inte, 5-10 år plus, då har man nästan garanterat någon gång testat den här. Det är en klassiker utav en anledning och faktiskt en av mina mest använda dagkrämer någonsin. Jag använder den inte jättemycket längre och det är helt enkelt för att ju äldre jag blir desto torrare blir jag. Och jag har en torr hud typ från början. Så om jag ska kunna använda den här mycket, alltså Clinique's Moisture Surge, alltså om jag ska kunna använda den under smink och så, då måste jag förbereda med andra produkter som är lite fetare eller så. För den är väldigt väldigt rik och den ger väldigt väldigt mycket fukt till huden, men den har inte så mycket typ oljor eller typ fetare grejer som man kanske behöver om man har en torrare hudtyp. Jag har ju också börjat med dagens doft. Och dagens doft, då har jag valt en doft som jag personligen älskar. Det är en riktigt blommig doft som kommer passa perfekt för sommaren, våren. Och det är ju såklart en kultklassiker. Och det är nämligen det här. Det här är Victor och Rolfs, deras Flower Bomb. Victor och Rolfs Flower Bomb är, förutom att vara, gud, nu är jag så kladdig om henne, jag kan inte öppna någonting, jag får använda min lilla klänning. Det här är liksom en parfymklassiker utav en anledning. Det är en väldigt väldigt blommig doft. Den har ganska mycket vita blommor i sig. Den har såklart också, alltså det är en floral doft ute i spetsarna liksom. Den är ingen ros eller typ tung, vad ska man säga, not utav blommor. Den blomman som är liksom mest talande är patchouli i sig. Och den kan vara ganska typ, den är rätt söt, inget överdrivet sött, men den är också lite myskig och typ lite, jag vet inte, pudrig. På mig torkar den i alla fall ner väldigt pudrigt. Och det är en otroligt trevlig doft. Men som sagt, den har ros i sina noter vet jag. Men jag upplever inte alls på mig att det blir en rosdoft. Utan det är härliga, fräscha, söta men inte för söta blommor som, ja, det är en så fin vår- och sommardoft. Så jag tänkte att det här passade sig verkligen. Vi ska börja med ögonbrynen. Och vi ska hoppa in i någonting som jag fortfarande använder en hel del, men som jag också får väldigt mycket frågor om. Och det är Benefits brynprodukter. Jag har två av deras liksom staples och bestseller. Det är 24 timmars brow setting brow gel. Och det här är deras Precisely My Brow. Jag har den i färgen nummer 4. Den här är ju då ofärgad gelén. Gelén är to this day en av de bästa geléerna som finns. Och det här är inte att blanda med den här nya hybriden som vi har mycket på senaste, ni vet, med vaxer eller som känns som en hårgelé och sånt. Utan det här är en traditionell gelé som får brynen att sitta där du har satt dem, men inte, du vet, limma upp dem på huden. När jag använder en sån produkt, då gillar jag att gå in med pennan först. Och jag har den här i färg nummer 4 här hemma. Jag hoppas att den kommer att vara bra. Lite oklart om jag har köpt, jo, jag har nog köpt den här i ny färg, alternativt fått det från Benefit, oklart. Vad heter det, sen jag gjorde håret mörkt igen. Men jag har haft en ljusare färg. Jag tror jag har använt 3:an, tror jag, när jag har haft lite ljusare. Och det jag kommer göra helt enkelt är att jag fyller i dem lite. Jag vill fortfarande ha det här ganska mjuka brynet. Men jag fyller i lite framförallt i ytterkanten utav brynet. Där jag har lite mindre hår än vad jag har fram till. Jag kan inte svara på om det är för att jag bara har så naturligt. Eller om det är typ att jag har plockat mer här ute eller så. Jag kan inte svara på det. Och jag går ungefär hit i brynet. Alltså ungefär hit. Inte riktigt hela vägen in. För jag vill inte ha en för blocky brow längst in. Okej, den här pennan är ju fortfarande helt vansinnigt bra. Gillar man en sån här, vad jag kallar traditionell bryn, skruv upp penna,
så kommer man att gilla den här. Finns också i otroligt bra färger. Är det någonting Benefit gör bra med sina brynprodukter så är det ju deras, alltså, färgval. De ser ut som brynnyanser. De drar sällan för varmt eller för lila eller så, utan de är bra neutrala, inte alltid för mörka. Jag gillar de här verkligen super mycket. Okej, så jag fyller dem lite grann. Man kan alltid förjädra i lite mer sen om man tycker. Gud, jag är så kladdig efter den där krämen. Jag skulle haft en liten handduk här. Borsten är lite platt så man kan liksom fluffa upp dem lite om man vill och så. Jag gillar att använda den längre sidan för det är lite längre bristles på ena sidan och lite kortare på den andra sidan. För att jag har så långa hårstrån så jag har svårt att få med alla annars. Men det är verkligen en bästsäljande brynprodukt. Trots att den har funnits på marknaden i bra många år. Och som sagt, gillar man det här fluffiga brynet men ändå vill ha, ni vet, strukturen av att de sitter liksom där man borstar till dem, så är det här en, det är en game changer. Det här är ett jättetrevligt bryngelé. Och ärligt talat en av de bästa på hela marknaden. Det här kommer bara som sagt till en klassisk bryngelé. Det är inte svårt att hitta en klassisk bra bryngelé, men det är någonting speciellt med Benefits variant som gör att jag vet att det är många favorit. Jag älskar också personligen hur de ser ut, alltså själva förpackningen, hur den ser ut, borsten. Ja, svinbra. Alltså ni vet att jag älskar en färgad ögonskuggsbas. Jag älskar den looken, jag tycker det är så fint. Men en klassiker är ju det här. Det här är Max Prep and Prime 24 Hour Extended Eye Base. Det måste vara en av världens mest sålda ögonskuggsbaser. Och under många, många år så var det typ det här det enda folk använde. Och jag är ju utbildad makeupartist och har också sminkat otroligt många människor genom åren. Och det här har varit en super favorit. Speciellt om du är lite oljigare. Jag är torr och kan få den här att funka. Jag brukar ta lite på fingret bara. Man behöver inte alls lika mycket som jag tycker om. Alltså jag tycker om att använda ganska mycket när jag använder min färgade ögonskuggsbas för att det verkligen ska täcka. Men den här klappar jag bara in på locket och det här är en riktigt vass ögonskuggsprimer. Som sagt, om du har oljiga lock. Och det är en bra ögonskuggsprimer. Det här är bara lite annan preferens än vad jag normalt skulle använda. Hade jag dock återgått till att makeupartista lite mer, alltså sminka andra människor, då tror jag fortfarande att det här hade varit ett staple i mitt liv där jag använder och sminkar andra människor. För det är en riktigt bra ögonskuggsprimer. När det kommer till ögonskuggspaletter så har jag rensat ut väldigt mycket ögonskuggspaletter som inte längre jag gör content med. Men en av de paletterna, eller egentligen jag har tagit fram tre för att jag ska välja en här nu tillsammans med er, som fick så sjukt mycket hype när de släpptes och de är fortfarande så otroligt bra för de är unika på ett vis. Det är Pat McGrath Mothership Palettes. Jag har tre stycken. Ni ska få se alla tre, jag tror att jag vet vilken jag vill använda. Det här är Mothership, och gud jag kan inte, jag vet inte hur jag ska säga de här. Ni vet, de heter ju, jo den här måste heta, ni vet det står så här XV1 bla bla, du vet, förstår ni vad jag menar, på romerska siffror. Och det här måste vara Mothership nummer 5. Om inte jag missminner mig. Det här är den, alltså alla deras sån här är lite bruntonade typ med pop of color. Femman har jag använt mycket och skulle nog använda mycket om jag sminkade andra. Den här har jag nästan inte använt, jag har använt den här en enda gång bara. Det här är Mothership, vad kan det här vara? Det här måste vara 4. Jag försöker läsa, vet jag kan inte de här romerska siffrorna. Jag tror att det här är nummer 4 och den är också jättefin. Och sist så är min favorit och det är deras Mothership. Alltså den heter ett nummer också, vad blir det då? 9. Med, den heter Utopian Dream. Och den är ljuvlig. Speciellt de här två skimmerna som är multifunktionell eller multichroma, det har jag använt sjukt mycket. Jag tror att jag vill använda den här faktiskt. Jag älskar de här paletterna och de här multichromesen som Pat McGrath har är hela anledningen till varför deras formula alltid har poppat off. Deras matta och skimriga är jättefin, men de här multichromade skuggorna är, de är faktiskt helt sjuka. Jag vet inte hur jag ska förklara det på något annat sätt än helt sjuka. Så jag tror att jag använder den här faktiskt. Jag tror att jag kommer börja och lägga en liten brun i botten. Det här är bara en liten pencil brush. Den är från Make It Refire. Refyr, jag vet inte hur man säger det. Är deras 14. Och det är egentligen bara en liten, vad ska man säga, fluffig pensel. Och en sån här typ av ögonskuggsbas suger inte åt sig skuggor på riktigt samma sätt som typ en kladdig bas gör. Det är liksom skillnaden. För den här torkar liksom ner på huden helt. Med det sagt så blir det otroligt pigmenterade ögonskuggor även uppe på den här. Och om ni undrar nu varför jag fnissar lite så sitter min hund och slickar mig på fötterna när jag filmar det här. Det går bra nu. Och jag lägger den här i yttre och inre, ja, det rörliga locket inre och yttre och bländar upp lite grann. Man kan använda vilket verktyg eller vilket don som helst och de bara säger slurp
och så är de bländade. Alltså de är så himla lätta att jobba med. När jag känner att jag vill blända ut lite mer, då bara tar jag bort lite pigment från borsten på handen eller blåser bort det. Okej, blåser det lite äckligt, men det gör jag ändå. Och sen bländar jag lite grann uppåt. Sedan har jag Sigma E38 som jag bara bländar lite grann uppåt utan någon annan skugga på, så den är helt ren. Och bara se till att den här skuggan är så pass bländad som jag vill ha den. Sen går jag in med den här, tror jag, som är lite rosig. Den är ganska varm rosig och den här är så fin. Jag önskar att en till utav de här skimriga var utbytta mot ett mellanting mellan de här. Gärna det här lite rosigare slaget, för det skulle komplettera den här paletten förut. Du kommer ihåg att jag också sa när jag recenserade den här en gång i tiden. Men den här är absolut ljuvlig och jag bländar den här då precis över. Det svarta tänkte jag säga, det bruna är det, för det är ingen svart. Så att vi får en chic färg. Jag kommer lägga ganska mycket skimmer på de här, för det är ju verkligen skimmerna från Pat McGrath formula som skiner. Så det ska vi såklart lägga lite på. Men jag vill ändå ha en fin blandad bas i botten som gör att de skimriga skuggorna verkligen får poppa. Och som sagt, jag kan inte stressa det nog. Jag vet att de här paletterna kostar så mycket pengar. Alltså de är så dyra. Men de är också några av de mest lättjobbade ögonskuggorna som man typ kan hitta på marknaden. Här märks det verkligen att man har lagt ner pengar på både kvalitet på skuggorna, men också på hela utförandet. De här är hårda, de är snygga, de är tunga. I love them. Okej, det är fine, det behöver inte vara perfekt. Jag vill ju verkligen använda de här crazy banana skuggorna längst ut, så jag tänker göra det. Och de gillar jag att applicera med fingrarna. Det går alldeles utmärkt faktiskt med en funkar alldeles utmärkt med en pensel, men jag börjar med att lägga den här precis över den bruna. Och man får så sjukt olika effekter utav de här, hörni, beroende på om man gör det själv, över färgglada skuggor, över neutrala skuggor, you name it. Men jag älskar de här. Alltså jag använder dem på tok för lite. Jag använder dem väldigt mycket för, men ni var så många jämt som sa: de är så dyra, sluta använda dem. Och då fick jag lite dåligt samvete, så då slutade jag använda dem. Men jag kan inte, I can't stress enough how beautiful these are. They're so shiny. Och sen så tar jag då den andra skuggan i den här, som är under den här liksom, eller över den här, beroende på hur det ser. Kolla nu. Okej, okay. Mitt på ögat, alltså jag är så pigmenterad. Alltså kolla bara, nej, orkar inte. Skicka en ambulans. Skicka en ambulans. Här och nu. Jag ser ut som en diskokula på bästa möjliga sätt. Som ni förstår då, så är ju de här Pat McGrath paletterna fortfarande that bitch alltså. Jag kan inte säga det nog. Är det något område när vi pratar om smink som verkligen har ändrats de senaste 10 åren, så är det ju fransar. Men det här fortsätter ju vara en klassiker och jag använder typ aldrig de här längre, så att det ska bli spännande att se vad jag tycker. Men det här är Ardell's Demi Wispies och de har sett lite olika ut genom åren, alltså själva kartongen och så. Men det här måste vara den mest klassiska brudfransen liksom. Den här känns det som att alla skulle kunna ha. Den är absolut dramatisk, men den är inte jättelång och den har en väldigt fjädrig, naturlig look. Så jag poppar på de här off camera, of course. Och jag använder ju alltid, ni vet, och jag ska se här, det gröna duolimmet ifrån Ardell. Eller alltså det, ja, det gröna duolimmet helt enkelt. Och det här har jag använt sen jag började använda lösögonfransar för 10 år sedan. Så, good for me. Nu, jag poppar på dem. Alltså det är ju en fin frans, not gonna lie. Men det är inte riktigt den typen av frans som jag är såhär bara, oh, I love this one. It's not bad. It's absolutely not bad. Och det är en klassiker utav en anledning. Är det mina favoriter? Nej. Skulle jag använda dem igen? Absolut. Alla gånger utav alla gånger. Men det har ju hänt sjukt mycket på frans, liksom fransvarianten. Det här är dock en jättelätt frans att sätta på, även om man är nybörjare. Det är också en jättefin, ni vet det här, lite mer utåt. Jag insåg också här när jag tittade lite närmare i spegeln att det här brynet är lite bredare än det här. Och jag ska bara fylla i. Nu brukar jag ta den korta sidan, för att de är redan på plats och den behöver egentligen inte mer bryngelé. Men där jag liksom var och pillade, den lägger jag bara lite ny.
Okej, ögonen är on fire, om jag får säga så själv. Fransarna är på plats. Jag kommer också lägga lite av de här skimriga ögonskuggorna under mitt öga, men det är väldigt, väldigt simpelt. Okej då, nu har det för övrigt den här sjunkit in och sjunkit in. Det här är alltså klinikkrämen då, och det jag kan säga om den här krämen också är att den lämnar typ lite av en lite silikonigare känsla. Så om ni använder den här produkten, kom ihåg att den är silikonbaserad. Eller jag tror i alla fall, jag kan inte tänka mig, alltså jag har ju inte, ingredienslistan står inte på den här, utan den står på kartongen som jag inte har kvar. Men jag är ganska säker på att den här är silikonbaserad. Och det betyder inte att man måste ha så här, åh, jag kan absolut inte använda vattenbaserad foundation och så. Men det viktigaste är ett, att man har låtit den sjunka in i huden. Och två, se till att man inte har tagit alldeles för mycket. Då finns det lite chans att det pillar upp lite. Bara en liten heads up. Och det gäller inte bara den här krämen, utan det gäller alla krämer när man har en silikonbaserad. Klassiken. Det här är Smashbox Photo Finish Smooth and Blur Primer. Och den här har jag helt splittats ny för den här videon. Jag köpte den i butik igår, så därför så har den kanske legat på hyllan lite grann. Men det här är ju för er som aldrig, om ni aldrig har sett den här, då vet jag inte vad ni har varit på internet. Det här måste vara världens mest sålda primer. Alltså det måste vara det. Och det här är också en silikonbaserad primer. Och då är det viktigt att man använder liksom, ja, att resten också är något sån här silikonbaserat. Sheer Glow som vi ska använda sen är inte det, men jag vet av erfarenhet att den här funkar bra med den, för att jag har använt den på så många klienter genom åren. Den här använder jag framförallt i mitten av mitt ansikte, för den här blurrar helt otroligt. Det här är en ganska lätt primer, men den är väldigt silky på huden och gör att sminket lägger sig liksom otroligt, otroligt jämnt. Den här behöver man också jobba in och smälta in i huden. Så definitivt bäst med fingrarna tycker jag. Inget snack om saken. Och inte ett för tjockt lager. Är det här en typ av produkt som jag skulle använda varje dag? Absolut inte. Jag tycker också att den här typen av primer inte tillför lika mycket som den nya generationens primer. Alltså typ klibbiga... Du vet, Milk Makeup Hydra Grip-esque primers. Jag tycker att de gör mycket, mycket mer för att sminket ska hålla bättre. Med det sagt, om du är oljig, har mycket textur, akne och så vidare, är en sån här primer otroligt bra, för det skyddar huden. Det blir också ett lager emellan foundation, alltså inte ett lager som att, ja, det är ett lager på huden, utan det blir som ett lager emellan dina naturliga oljor eller till exempel akneutbrotten och så, och din foundation, vilket gör att det kommer ta längre tid typ att lurkas upp eller liksom försvinna under dagen. Och där är nyckeln bara då, som sagt, att det kommer att att det inte tar för mycket, så att det liksom verkligen lägger sig som ett tunt lager och inte som att det gluppar ihop sig. Och det är verkligen en ett måste ju att ta i, men har du väldigt känslig hud så är en silikonprodukt otroligt bra, för det lägger sig och skyddar din känsliga hud lite grann. Och två, om du har en oljig eller aknehud, så är det bara en riktigt, riktigt nice primer. Så jag gillar den här, jag skulle 100% använda den igen, speciellt på somrarna. But it is nice. Foundationen som vi ska använda måste skakas utav Fanders. Och min är tyvärr lite gammal, jag hoppas att den fortfarande funkar som den ska. Men det här är en av mina mest använda foundations genom tiderna. Innan NARS släppte deras Light Reflecting, som är min favoritfoundation, så brukade Sheer Glow vara en av mina mest använda foundations. Jag har den i färgen Mont Blanc. Och Sheer Glow är inte en lystergivande foundation. Var inte rädd, eller bli inte liksom fel, tänk inte fel på grund av att den heter någonting glow, utan den är precis vad den säger, att det är ett sheer glow. Med andra ord, det är ett väldigt dämpat lyster i den här, men den är inte matt. Och den är otrolig på huden. Jag har använt den här så himla mycket. Jag har inte en pump i min, utan antingen häller jag ut lite på handen, eller så bara tar jag lite så här, ni vet, och duttar ut. Man kan också hälla lite så här om man vill. Pup, pup, pup. Det är inte det mest smidiga, men sanningen är att jag brukar använda en liten palett typ att ta ut det på. Men jag ska tvätta mina penslar, så jag har lagt upp paletter och sånt också där uppe. Mont Blanc är också en perfekt färg för mig. Då också har jag fortfarande lite solbränna kvar på typ armar och axlar och sånt, nu när jag bara har linne på mig idag från att vi var på Bali. So that's fine. Jag kommer faktiskt använda en ganska liten pensel till den här. Det viktigaste är att den är för mig ganska hårt packad. Och det här är Smashbox Cream Cheek. Den här är liksom egentligen för typ så här krämprodukter och sådär. Men jag gillar verkligen att buffa in den här foundationen. Den är jättefin tillsammans med en svamp eller så. Som ni ser så har den verkligen ett sheer glow. Ganska hög täckning. Jag skulle inte kalla den en full täckning, men den har mer täckning än till exempel Light Reflecting. Och det betyder också att jag kommer se betydligt, betydligt blekare ut innan jag liksom lägger på bronzer och så. För när man har mer täckning
så syns ju också färgen mycket mycket mer, som ni förstår. Men jag älskar i alla fall att jobba in den här i ett relativt raskt tempo, för den torkar absolut ner. Och som sagt, hade jag köpt en ny sån här inför den här videon, nu hade jag en hemma, då hade jag nog köpt Fiji också och blandat i lite. Det brukar vara mina två färger jag brukar blanda emellan, Fiji och Mont Blanc, på alla NARS foundations. NARS är ett sånt här märke att om ni har en perfekt färgmatch i en foundation, då kommer ni kunna hitta en färgmatch i de andra också. Och varför jag gillar att köra en svamp efteråt är för att jag tycker att det är nice att svampen suger upp all produkt som inte liksom är nerjobbad i huden. Det är därför jag alltid använder en svamp typ efter alla steg, för att verkligen, den suger liksom bort lite av det som bara ligger uppe på huden och irriterar, så att säga. Men den är väldigt väldigt fin. Men tro inte att den här är en superlystergivande foundation. Vill ni ha det och testa ifrån NARS, så hade jag tagit den här. Det här är deras Natural Radiant Longwear. Den här färgen hade kanske varit lite bättre på mig, men det är inte den vi skulle testa. Det här är färgen Duville, den brukar jag också kunna ha. Som sagt, jag ser lite ljus ut nu, men oroa er inte. It's gonna make perfect sense när vi har resten av sminket på oss. Nu också, för att jag är så himla torr då, så ska vi gå in lite med nästa steg. Och det här, egentligen hade jag velat ha den vanliga fixblassen ifrån MAC, men jag hade inte den hemma. Gud, jag trodde inte det skulle finnas en tid i mitt liv där inte den var framme på mitt sminkbord. Men jag använder, jag sträcker mig inte efter den längre på det sättet. Det här är i alla fall Fix Plus. Oj, från MAC, deras Magic Radiance. Och det här är en lite, nu ska vi se här, jag ska bara spruta lite. Så att jag visste inte hur länge sedan den hade kloggat. Det här är alltså Fix Plus, som är deras kultprodukt utan dess like. Deras Radiance-variant som har lite lite olja i sig. Därför får man skaka lite också. Och så dränker jag mig själv lite. Jag vill också säga det att den här produkten är inte en setting spray. Det är inte original Fix Plusen heller. Utan det är mer typ en, du vet, får sminket då, vad ska man säga, gå ihop mer, smälta ihop, se bättre ut. Och givetvis smälta ihop bättre, det betyder ju att riktigt i ögat. Det betyder ju också att sminket kommer sitta bättre på grund av att det smälter bättre ihop. Men det är en riktig klassiker. Jag låter den sjunka in helt innan jag går in med nästa krämprodukt. Är Magic Radiance lika populär som vanliga fixplassen? Absolut inte. Fixplassen är fortfarande enligt mig en helt fantastisk produkt. Men det blir liksom inte att jag sträcker mig efter det. När produkter har blivit mer lystriga, mjuka, krämiga, så har också behovet av en sån här typ av återfuktande mist under tiden som du sminkar dig minskat. Det betyder inte att man inte kan använda det, eller att jag aldrig gör det. Men förr så var allt smink som släpptes matt, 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 extra allt, alalala. Och skulle jag som torr kunna använda några av de produkterna utan att jag ser ut som 20 år äldre på grund av att man var så, liksom så, du vet, matt och trött i ansiktet, så behövde jag använda en sån här produkt. Och den är fortfarande bra, jag sträcker mig bara inte efter den dagligen, men jag använder den fortfarande regelbundet. Det här är inte speciellt länge sedan jag köpte en ny av faktiskt. Jag tog fram lite concealer alternativ för att jag visste inte riktigt vad jag ville göra med den här looken när jag plockade fram. Och concealerna som jag tycker i min låda, som har varit mest virala längst bort i tiden, är MAC Pro Longwear Concealer, NARS Creamy Concealer och Beckapotten. Beckapotten har jag pratat en hel del om tidigare, så jag kommer inte använda den idag. Och sen så tänkte jag då att jag skulle prata om det här. Jag tror att jag tänker ta NARS bara för att jag har NARS foundationen på mig. Men MAC, den här lilla liksom Pro Longwear Concealern, alltså det här är en glasbytta, det här är en makeup artist favorit. När jag började sminka mig, säg att det är då 10 snart år sedan kanske, 8, 9, 10 år sedan, jag vet inte, då var det här allt alla använde. Jag kan inte beskriva med ord hur populär den här har varit. Och den är fortfarande så jävla bra, speciellt om det är en människa som bara vill ha concealer. Det är också en jävligt stor concealer, otroligt pigmenterad och härlig. Men vi kör NARS Creamy Concealer. Och jag har den här i färgen Vanilla, som faktiskt är lite lite, det är alltså Light 2 Vanilla. Den är lite lite för mörk för den här basen, men jag gillar ju inte ett jätteljust under öga. Och jag glömde bort hur mycket jag hatar den här applikatorn. Den tar inte upp någon produkt som man måste gå i 750 gånger. Nej, men den är, vad heter det? Blev distraherad ut, jag vet inte vad det var jag sa. Men färgen är inte perfekt till Mont Blanc, men den funkar. Ska vi se, jag tror att jag lägger lite mer här. Jag har pillat upp i mitt ansikte för att jag kan inte låta bli. NARS Creamy Concealer. Den heter Radiant Creamy Concealer, det förra namnet. Är, alltså,
Det måste vara fortfarande en av världens mest sålda concealers. Och den håller fortfarande, så den här tror jag släpptes, vad är det för år nu? 2024. Alltså jag vet inte, 2009. Kan det vara ännu längre tillbaka? Kanske. Det här är fortfarande, to this day, en av världens bästa concealers. Den är krämig, högtäckande, finns i en kvadral miljoner färger och lätt att få tag i. Jag älskar allt mer än förutom den fruktansvärda concealer wanden. Och det är bara för att vi är så vana vid de här stora, duttiga, men här är så liten, som en klassisk läppglans wand. Man får doppa i 100 gånger om man vill ha rätt mängd produkt på ansiktet. Och den här är bara, alltså den här är bara så bra. NARS måste vara en av de märkena på hela marknaden som gör complexion produkter så jävla bra. Det som jag tycker NARS är dåliga på är förpackningar. De är dåliga på att göra pumpar, de är dåliga på att göra flaskor. De är oftast tunga och klunkiga och osmidiga. Samma sak med typ den här, de är liksom inte jätteduktiga på förpackningar, men de är snygga, de är slika, det är typ så här, text och sånt försvinner aldrig för dem. Det var liksom inte billiga så, utan det är bara att jag tror att de liksom, jag vet inte om det bara inte passar in med hur jag vill ha en förpackning på smink, eller om det är på grund av något annat, men det är något i alla fall som för mig inte klickar det. Och den här concealern och den här foundationen ihop, alltså den är dödlig. Den är så fin. Missförstå mig inte, det är ganska tungt smink. Du kan använda mycket mycket mindre än vad jag gör, men jag vill ändå få, ni vet, den här lite, ja, 2016 looken going on. Och jag älskar de här produkterna. Jag sätter den här snart och då bara bländar jag ut längst upp. Men jag har fler krämprodukter. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle börja med att använda rouget. Jag tog fram alla tre färger som jag har, och jag tror att jag tänker använda den ljusrosa som heter Pixie on the Glow Blush Tinted Moisture Stick i Fleur. Och alltså de här, jag köpte nya sådana här nyligen, för att jag har haft de gamla som jag hade, har jag liksom haft sedan, oj då, det här går nog inte, jag gör nog så här. Det går nog inte på så här fulltäckande, men skulle jag haft en mörkare färg kanske. Så himla mycket smink på mig nu, den syns knappt. Nej, men jag köpte nya sådana här nyligen, bara för att de är så fina. Men, jag bygger upp den här istället. Jag funderade på om jag skulle ta, men den är så himla varm och jag är så rosa på ögonen. De här är superfina, och som sagt, jag har känt ett behov av att köpa dem igen. För att de är så fina, och jag har haft de som jag hade innan, de har jag haft sedan de här släpptes för ett gäng år sedan. Med andra ord, they were old, och de gjorde det bara inte för mig längre. De hade liksom inte blivit så fräscha. Men de här är så fina, man får en otroligt fin lyster. Nu har jag en väldigt väldigt matt bas på mig, och därför så blir de inte super super lystriga, men de sitter så fint. Det är ett kladdigt rouge, så vad ska man säga, det är ett kladdigt rouge. Så om ni är vana typ så här, tycker att det är jobbigt att ansiktet är lite kladdigt, då är de här inte för dig. Och de här tycker jag fortfarande att Pixie gör, det är en av Pixies bästa produkter. Och de har ju släppt fler, de har släppt bronzer i de här. De har nyligen släppt en sån här pH, ni vet, en sån här blush som ändrar färg med pH. De har också släppt highlighters i de här och så. Så obviously så går ju den här rangen väldigt bra fortfarande, för annars hade de inte fortsatt att släppt produkter i den. Med det sagt, de är ganska lågpigmenterade, vilket gör att även de lite mer poppiga färgerna, om ni tänker då det här är färgen Juicy, till och med den här som ska vara lite poppigare. Alltså om jag verkligen kör fram och tillbaka så får vi lite pigment. Men kolla vad lite färg man får liksom utav en liten stroke. Och de är jättefina, men de är inte för en mer pigmenterad hudton. Någon som har högre melaninhalt. Absolut inte. They are not made for you, I'm sorry boo. Du får använda något annat. Och det är lite skämmigt utav Pixie ändå att någonting som har varit så populärt så länge inte finns i lite mer pigmenterade varianter, eller vad man ska säga. Med det sagt så är de väldigt trevliga, lite kladdiga på huden, och jag tycker fortfarande att de håller standarden mot alla nya krämblush som alla märken släpper just nu. Tycker att de gör ett bra jobb, men they're fine, jag gillar dem, jag har köpt dem igen, jag kommer älska dem i sommar. De är jättefina på huden när man inte har något annat smink på, så man vill bara ha lite flush of color. Jättejättefina. Men that's it. Den här får jag frågor om varje vecka. Jag förstår inte, jag har gjort 10 videor på den här genom åren. Jag har köpt den nya, det här är ju den nyformulerade såklart. Och jag ska bara ta en liten till
pad. Jag måste lägga ner en handduk kanske, jag slutar slösa pads på det här. Jag bara torkar av penseln lite grann så vi inte har så mycket foundation, för jag behöver inte mer foundation på ansiktet. Men vi ska använda Chanels, den heter numera Healthy Glow Bronzing Cream, Soleil Tan Bronze Universal. Det finns i en mörkare färg, jag har en ljusare nu. Jag måste bara värma upp den här lite tror jag, för att den har torkat lite på toppen. Jag jobbar in ordentligt produkt i penseln. Och sen använder jag locket bara och tar av lite överflöd. Och sen så börjar vi jobba i ansiktet. Det här är en produkt som jag ständigt får frågor om. Och då menar jag varje vecka sedan dagen jag testade den för första gången för 7 år sedan. När jag la upp liksom, det här är en av de första riktigt dyra sakerna som jag köpte för att recensera på min kanal. Alltså inte exakt den här förpackningen då, för den hette annorlunda då, men den såg ut ungefär likadan. Så får jag frågor om den här lilla bronzeluringen. Och jag förstår verkligen varför. Det här är en produkt som också har klarat sig. Jag tar en snedskuren här och hjälper till för att det var så mycket produkt på den där. Men jag behövde röra om i bronsen för den hade torkat lite på toppen. Det här är en produkt som jag tycker är värd varenda liten spänn. Det är en skitdyr produkt, men den är också enorm. Det är 30 gram. Om du är en person som bara har en bronzer i taget, eller typ en kräm, en puder typ, och du sminkar dig varje dag, då kommer du kunna sminka dig med den här varje dag i 2+ år. Och den kommer inte ta slut. Den kommer att hinna bli gammal innan du tar slut på den. Och jag har aldrig någonsin sett en empty, en så här smink jag har gjort slut på video där folk har haft den här med. Alltså den tidigare som jag hade, alltså jag använder den så mycket. Och jag bara går in med lite ny produkt för att jag vill mjuka upp lite. Men alltså jag kan inte beskriva hur pigmenterad och lätt den här är att jobba med. Det här är en otroligt bra krämbronzer. Det som jag dock vill säga som är lite skillnad mot till exempel Pixi och sånt, det är att numera så finns det, jag har, alltså om jag bara tar upp det här är bara de krämbronzer som jag äger som jag tycker om, resten har jag nyligen liksom rensat ut. Alla och hans morsa har ett kräm, ett krämbronzerstick, en pot, you name it. Och den här är inte längre unik. Det betyder inte att jag inte tycker om den, för att jag absolut älskar den. Jag skulle också betala samma pengar igen. Färgen på mig tycker jag själv är otroligt fin. Men jag har också krämbronzerprodukter som kostar 129, 159, 179 som är minst lika bra, om inte bättre. Och man får ta vad man vill med den informationen. Tycker du, åh, jag vill äga något lyxigt, fint, sött från Chanel? Absolut, det är Chanel. Och burken är fin, förpackningen är fin, den är dyr, den är riktig. Och så vidare. Om det är det du vill, go for it, it's a really good one. Men det finns också, om du bara är ute efter resultat på ditt ansikte, buy something else. Det tycker jag verkligen. Det är liksom ingenting unikt med den här på något vis. Vi ska pudra lite, finns det något mer, i alla fall på den skandinaviska marknaden, mer viralt puder än Lumene? De har ju bytt förpackningen några 150 gånger, men det är precis samma goda produkt som den här mörkblåa locket som vi har sett 10 000 gånger. Och jag kommer ladda en puff, som jag alltid gör, det här är LO Cosmetics puff som jag alltid använder. Jag jobbar in det i puffen ordentligt. Finns det bättre puder? Ja. Finns det bättre puder i prisklassen? Typ inte alltså. Den här kostar kanske 179 kanske. Och den här har 8 gram i sig. Vilket är ganska mycket för puder, men inget vansinnigt. Jag bara blandar ut concealer nu innan jag sätter med puder. Och jag sätter också relativt mycket. När jag har så här mycket smink på ansiktet så gillar jag. Då kan det, ska jag ändå se sminkad ut så ska det fan med hålla hela dagen också. Så jag lägger liksom ganska mycket. Jag låter inte bika, men jag pressar till ordentligt och sen slår jag bort över flöd. Och jag sätter även runt munnen när jag har så här mycket smink, men inte så mycket runt, för jag vill ha den här lysten ifrån krämprodukterna. Jag tar här en liten Kaja-pensel, det här är Kajas F06. Och slår bort överflöd. Så det här är ju verkligen ett puder som jag tycker om och skulle rekommendera. Jag älskar också att den här är så lättillgänglig. Lumene finns överallt, på Maxi, på Ica, på Åhléns, you name it, så finns ju Lumene. Den här går alltid att få tag i, på alla webbshoppar, på allting. Det är ett riktigt bra puder, det har varit en kultklassiker så länge. Finns det bättre puder? Det gör det. Skulle jag ändå rekommendera det. Det skulle jag faktiskt verkligen göra.
Innan jag sätter highlighter och så kommer jag först mista hela ansiktet en gång till med Magic Radiance Fix Plus. Och sen så kommer jag låta det torka och jag lägger lite av skimmerna från övervåningen här under ögat. Sen ska vi highlighta. Och vi ska highlighta 2016 style. En av mina mest älskade highlighters och en av de mest virala. Alltså när Huda Beauty släppte de här, de såg annorlunda ut i en annan förpackning först. Sen har de gjort om dem. De här heter Light Obsession, nej Light Glow Obsessions. Det här är obviously light, det finns medium och dark och så också. De här två färgerna ihop är... Jag tror att jag kanske förresten ska ta lite av den rosa också eftersom jag har en... Jag blandar de här tre, den här är lite för mörk för mig, jag har aldrig använt den. Alltså på... Jo, på typ kroppen och så. Alltså du vet alltså... Jag kan inte förstå hur folk tycker att highlighters är ute. Jag kan inte förstå det. Det är mitt favoritsteg inom smink. Jag älskar desto mer, desto bättre. Alltså det finns inget annat i min värld som jag tycker lika mycket om, som är sjuk. Jävla highlighter alltså. Jag tar borsten som jag använde förut och mjukar upp den här lite grann. Alltså kolla bara. Den här Huda Beauty reliken. Okej, just exakt det här exemplaret är inte så gammalt. Men den här reliken alltså. Alltså jag förstår att det här aldrig kommer bli liksom, highlighter kommer aldrig att bli samma sak, i alla fall inte i min livstid, lika mycket en grej som det var 2016, 2014, 2000, I don't even care året. Men den här är så fin. Det var den här produkten var det första jag slet ut och låda. Jag bara, jag vill använda det här när vi skulle prata om kultfavoriter. Och det här har varit en kultfavorit av en anledning. Den är inte speciellt glittrig om du tittar supernära, absolut, om du tar väldigt väldigt mycket. Men den är inte jätte jätteglittrig, utan den är skimrig, sådär riktigt. Den kan se riktigt wet ut om man vill. Vet du vad, jag tror jag vill ha lite, jag tror jag ska ta den här. Jag har ju väldigt lite kläder på mig idag, för det var så varmt här idag. Jag tar den här stora penseln och blandar samma skuggor. Sen tror jag att jag lägger lite, lite här också. För att jag ska ju faktiskt ge mig iväg efter det här. Det är väldigt sällan jag har tid att lämna huset. Ja, okej då, lämna huset gör jag, men ni förstår. Ja, den här är så fin. Den här är så fin. Alltså jag kan inte stress enough hur mycket jag tycker om den här. Den är värd varenda liten spänn. Vill ni ha en highlighter palett om ni är på samma nivå som mig, då är det den här som gäller. Slut på mitt meddelande, it's fantastic. När någon frågar mig, vilken läpppenna skulle du säga är världens bästa sådana läpppenna som folk har snackat om på sociala medier? Jag köpte den här för den här videon, inte för att jag inte brukar ha den hemma, men det här är MAC Cosmetics lipppensel i färgen Soar. Och de har haft flera stycken, jag ska ha en pennvässare för att jag använder den. Jag köpte den för den här videon, men jag använder den i förrgår bara för att jag var såhär, jag vill bara känna hur den känns på mig igen. Och det här är en så jävla klassiker, alltså jag kan inte beskriva med ord. Använd alltid en vässad penna, det kommer vara mycket lättare att applicera den då. Var är min lilla spegel då? Tar vi en annan då? Jag lyckas supa bort den när jag sätter här. Det här är enligt mig en klassiker. Oj, nu målade jag lite här vid sidan om. It's fine, don't worry guys. Varje gång jag säger att jag gillar en läpppenna så säger jag alltid, jag tycker att den här är bra, för just nu så släpps det bara gel typ. Men jag föredrar en träpenna. Det här är vad jag menar med det. MAC Cosmetics läpppennor har en vaxigare formula som gör att de håller mycket mycket bättre på huden. Och den här är otrolig formula. Den här färgen är också den perfekta så här lite kallare dusky pink liksom. Älskar! Och fördelen med att de här är lite vaxigare också är att de håller så himla bra. Så jag lägger den här typ nästan på hela läppen. Och det gör att sminket kommer hålla så bra. Alltså inte för att vara sån, men det här är min färg. Det här är en otroligt smickrande färg på typ alla. Ja, kanske inte om du har en mycket, mycket mörkare hudton än mig, för då blir den såklart väldigt ljus. Det känns som att jag har något i ögat här, men jag ser ingenting. Jag har varit så pillat. Soar är en helt ljuvlig liten alltså penna. I can't stress enough. Och som sagt, jag föredrar alltid de här typer av träpennorna. Inte för att nya typer av läpppennor, ni vet, som är typ mer som en gel som torkar ner, är bra, för de är väldigt bra. Jag gillar jättemånga av dem. Men det finns något speciellt med en klassisk träpenna. De är lättare att manövrera, de är lätta att hålla vassare. De är mycket mycket drygare än en gelpenna. Och de har den här vaxiga känslan som sagt, som gör att sminket håller mycket mycket bättre. Klassiska läppglanset då, den här pratar vi om i varenda box.
julkalender, you name it. Använder den stort sett aldrig längre. Och det borde jag göra. Det här är ifrån Clarins. Och det här är Clarins Natural Lip Perfector. Det här är ett läppglans. Som kommer i fler färger, men jag har jag hade 3 eller 4 öppnade, men jag tror att det här passade bäst i den här looken. Det här är 01, eller när jag bara skojar, det här är faktiskt 05. Just det. 01 är lite varmare än den här. Det här är typ alltså, du vet, jag säger det om varje produkt. Det här måste vara den mest sålda, men det här måste vara världens mest sålda läppglans. Det finns inget läppglans på hela jävla vida marknaden som har fått så mycket praise genom åren. Den har också funnits sedan 1860 miljoner år sedan, typ. Funnits för allt, det känns det som. Fortfarande så bekväm, ganska lätt läppglans. Om jag skulle jämföra med dagens läppglans så skulle jag nästan kvalificera det här mer som en läppolja än ett läppglans, för den är ganska tunn i konsistensen. Man får ingen typ av, ni vet, butthole-effekt, att det lägger sig som en kant eller smular under dagen. Dock så håller det inte jättelänge. Det håller bättre på en läpppenna än utan, men man får slänga ner den här väskan om man ska ge sig iväg. Otroligt fin på egen hand, medelpigmenterad, superfin, älskar allt med den här förutom applikatorn. Jag önskar att de kunde ta bort den här lilla svampen. För att om jag till exempel har haft läpppenna till det här och sen så ska jag använda något annat sen. Smakar också gott vill jag berätta, och luktar. Men inte så mycket dock, inte så starkt. Om jag har haft en läpppenna och sånt under, då blir den här lilla applikatorn ganska äcklig ganska fort. Men jag älskar den här läppen. Så jävla bra kombo, måste jag verkligen säga. Och där hörni, så har ni alltså dagens look, och jag är besatt. Alltså den är så fin. Jag älskar, alltså jag är så tillbaka på lite tyngre bas, jag kan inte sluta verkar det som. Men jag tycker att det här är så nice. Jag hoppas att ni har fått en bra åsikt om ni tycker att många av de här produkterna är bra eller inte, eller om jag fortfarande tycker att de håller upp. Och det jag vill säga är att i regel så håller de upp. Någonting som har varit så här populärt, som alla de här produkterna har varit i så här många år, är bra produkter. Finns det bättre nya produkter där ute? Kanske. Det är svårt ibland att avgöra liksom. Men jag vet att de här produkterna kommer att vara storfavoriter i jättemånga hem för alltid framöver. Så att jag tycker definitivt att ni ska kika in dem. Är ni sugna på någonting precis som vanligt så ligger det alltid reklamlänkar nedanför i alla mina videor. Och det är ju för att ni enkelt ska kunna stötta mig om ni handlar någonting här. Det kostar er ingenting extra, men jag får lite provision. Och det är vad vi kan göra för att få den här kanalen att fortsätta rulla. Jag hoppas verkligen att ni har gillat dagens video. Jag hoppas verkligen att ni gillar dagens look. Om jag får säga det själv så är det en av mina bästa på riktigt, riktigt länge. Och det säger jag i varje video nu, så man är ju lite självgod. Men de blir bara så jävla bra helt enkelt. Hoppas att ni gillar dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi igen snart.